När jag vill skratta är det med tårar. Om jag vill gråta är det med tårar. Jag känner bara till ett medium med tristess. Mannen är född för frihet. Känslan av att man försöker att förslava honom. Ofta föredrar att bli en kapare snarare än en slav. Till de dygder som krävs av en tjänare känner din utmärkelse många mästare som var värda att vara tjänare. Vi talar som vi känner. Lägg den isigaste domaren för att åberopa sitt eget fall och se honom förklara lagen. Det som multiplicerar filerna är svagheten att frukta dem. Det som säljer nonsens är dumheten att försvara dem. Ett vackert tryckt tal, sammansatt av en bra man som bara saknade lite anda för att vara en medioker författare. Utan frihet att skylla finns det inga smickrande beröm. Det är bara de små männen som fruktar de små skrifterna. Den mest äventyrliga kvinnan känner i henne en röst som säger till henne: "Var vacker om du kan, klok om du vill, men betraktas måste du." Våra bedömningar om moral hänför sig alltid till kvinnor, men hålls inte tillräckligt högt uppskattat för att kräva så mycket av dem på denna känsliga punkt.